Då kommer vi att lämna över till Katarina Myby. Ja, som är ansvarig för hållbar kommunikation på H&M. Och vi kanske bara kan börja med dig och få höra vilket som är ditt största garderobsmisstag. Min största garderobsmisstag? Alltså jag måste säga, det är klart jag har gjort garderobsmisstag, men jag har en ganska konsekvent stil. Så jag vet ungefär vad jag vill ha. Det är sällan faktiskt som jag gör jättestora misstag. Men ja, det är kanske en grej som jag kommer ihåg är faktiskt. Jag köpte en jacka från Helmut Lang. Jättedyr var den. Det var så himla snygg på visningen. Och snygg på galgen. Men det var jättekonstig form när man hade på sig den. Så den har jag faktiskt aldrig använt. Och det var ju hemskt. För den, men jag har fortfarande kvar den, för jag liksom kan inte kasta den. Och den är fin på galgen. Kanske dags att ge den vidare till någon annan. Ja, eller ja, man vet aldrig. Jag tror inte det faktiskt. Ja. Du får berätta lite hur ni förhåller er till hållbarhet. Ja, absolut. Ja, men framförallt så förhåller vi oss väldigt mycket till hållbarhet. Och många, när man är ute och talar med andra länder och så frågar de ofta, men hur kommer det sig att ni är så intresserade av hållbarhet i Skandinavien? Och hur kommer det sig att det är just Skandinavien som... Och jag vet inte, jag brukar på något sätt prata om det här med allemansrätten. Vi växte upp med det här håll naturen ren, den här symbolen. Och det är så naturligt för oss att det liksom är någonting som vi faktiskt har ansvar för. Så jag vet inte om det är det som är grunden egentligen. Men det är väldigt märkbart faktiskt på H&M. Vi är så oerhört många och det här initiativet med hållbarhet, här kommer min, är ju kanske relativt nytt i branschen. Men vi har faktiskt jobbat med det jättelänge och man behöver aldrig övertyga någon att jobba med hållbarhet på H&M. Det är någonting som alla är jätteentusiastiska för faktiskt. Sen har ju, vi har talat tidigare om det här med trender och mode och stil och sådär. Och det, jag tycker också att H&M handlar ju alltid om att följa modet. Men jag tycker också att modet handlar ju mycket mer om stil och personlig stil idag. Så att även trendmässigt så har det faktiskt blivit mer hållbart. Därför att vi tar mer fasta just på att vi har en stil. Snarare som jag kommer ihåg när jag jobbade med mode på 80-talet. Då var det ju ändå att man skulle hänga med och någonting kunde vara helt ute från en säsong till en annan. Och så är det ju inte riktigt längre. Så på det sättet så är det ju faktiskt hållbart mode vi håller på med, eller mer hållbart mode vi håller på med. Och vi är noga med att säga mer hållbart också, för det är ju aldrig riktigt hållbart med mode egentligen. Det är alltid någon påverkan. Men vi kan ju verkligen göra det så mycket bättre hela tiden. Och jag tänkte bara, vi har ju jobbat med hållbarhet ända sedan 90-talet. Vi introducerade vår uppförandekod redan 97, bland de första, och kemikalierestriktionslista och hela paketet. Och när jag jobbade på tidning på den tiden kom jag också ihåg att H&Ms första hållbara kollektion, Nature Calling på Swinglish. Och den såg ju förfärlig ut. Det var ju såna här oblekt bomull och det var jättekonstiga färger som jag nu, sen jag började på H&M, fick reda på nu, ska det 10 år sedan. Så fick jag reda på att det berodde på att det var då man introducerade kemikalierestriktionslistan. Så leverantörerna var inte inbegripna med hur man skulle göra för att få fram färger. Så det var då petrol, rost och beige. Och så var de här hårda materialen. Men jag kommer ihåg att man skrev ändå om det här, för det var ändå något nytt och spännande och ekologi var trendigt och så vidare. Men kollektionen gick jättedåligt och den var tvungen, ingen köpte det. Och man var tvungen att lägga ner. Så det tog ju ända till ungefär i samma veva som, eller strax efter jag började på H&M, så började vi jobba med det här igen. Och det var väl främst alltså med kollektionen, sen har man ju alltid, vi har en stor grund av hållbarhet egentligen i alla våra plagg, eftersom vi gör så pass mycket genom hela leverantörskedjan, våra transporter, med våra säljkanaler och väldigt mycket också på vårt designkontor. Då var det framförallt kanske varför vi uppmärksammade det här ännu mer i designgruppen eller trendgruppen som jag höll på med då, var ju framförallt för de här naturkatastroferna. Vi kände att vi måste ju också delta i det här på något sätt. Vi måste göra någonting för att det här ska bli bättre. För vi förstod ju ändå att det hade naturligtvis med klimathotet det hade med klimathotet att göra. Så vi började försöka lära oss om det här och lära oss vad var den stora påverkan egentligen i designprocessen. Och vi vet ju att i designprocessen så bestämmer man ju, om inte 80, så i alla fall runt 80% av plaggets hållbarhet.
Så att vi hade ju ändå en uppgift att fylla. Så vi började jobba lite grann mellan våra avdelningar. Det var inte längre CSR-avdelningen och inköp och designavdelningen, utan det var, vi började jobba med det här tillsammans. Och lärde oss, vi på designavdelningen, vad var den stora påverkan. Och det såg vi som enligt den här lilla livscykeln som även du tog upp. Vi har det på ett annat sätt. Att det var naturligtvis råmaterialen var en jättestor del av klimatpåverkan. Det här är då också ett genomsnittligt plagg som en t-shirt. Och sen alltså produktionen av tyget, och där jobbar vi mer centralt. Vi jobbar med vattenenergi och mer kemikalier förstås genom hela värdekedjan. Och sen så har vi försäljning och plaggproduktion, det är inte så mycket. Och transport är inte så mycket heller, eftersom vi tar allting med båt och järnväg. Och det är mest om man flyger saker som det blir stor påverkan. Så det här med närproducerat är också, kan man också ifrågasätta. Det är inte alltid det så himla mycket bättre, för ofta ger man ju... Jag är jättestolt om det står Made in Bangladesh till exempel i min jacka här, för att vi ger ju verkligen arbetstillfällen och infrastruktur och mycket support till de här länderna när man tillverkar. Och sen har vi den här jättestora delen som är användarfasen, och det hade man inte riktigt koll på att det var så stor del, som alltså var tvätta, stryka och torka plaggen. Alltså hur vi konsumerar. Men vi tänkte vi måste börja med där vi själva kan påverka. Vi kan inte gå ut och bara prata om användarfasen och så på en gång, utan vi måste börja med att jobba med råmaterialen, alltså tygerna. Här var lite naturkatastrofer. Mm. Kanske skulle ha kommit innan egentligen, lite fortare. Ja, och då i alla fall, så från början hade vi bara ekologisk bomull, men nu har vi faktiskt alla de här, och det är det som är roligt också att jobba på H&M, för att det är så, vi har såna, vi har resurser, vi har personer som jobbar heltid och sourca mer hållbar material, och vi har certifieringsmöjligheter, vi har, ja, det är väldigt roligt på det sättet. Så att vi började med ekologisk bomull, och idag så har vi alltså alla de här materialen. Och vad som är alldeles nytt för den här säsongen är att vi har ekologiskt läder. Och det är alltså vegetabiliskt garvat läder som kommer från köttproducerande, eller kött från ekologisk köttproduktion. Så de har alltså ätit ekologiskt, de här kossorna. Och då har vi några exempel här. Jag ska visa lite mer där sen, en väska och ett par skor. Och så har vi ekologisk siden, och då är det att de små silkmaskarna alltså bor i ekologiska mulberryträd. Så det är, ja, det är det nya på hållbarhetsmaterialfronten. Vad är nästa, undrar man ju då? Ja, det kan man undra. Ja. Du kan inte berätta någonting om några material som ni försöker få? Nej, alltså vi försöker, sen vi jobbar med alla material hela tiden. Vi jobbar med ständigt att försöka hitta nya alternativ till alla material egentligen. Men man kan ju säga att det är, ofta så kanske inte är helt nya material, utan det är att man gör någonting bättre. Man gör någonting med en bättre process eller någonting sånt också. Men ekologiskt läder i den här skalan, också från Sverige faktiskt, från Tärnsjö. Det är ganska revolutionerande ändå att vi har fått fram. Så det är vi jätteglada för. Och ja. Ska du inte berätta att ni också faktiskt tar in gamla kläder och gör nya saker utav det? Absolut. Det har ni ju liksom en egen process. Ja. Alltså, det är matta utav alla de där gamla jeans och t-shirt. Precis. Det kommer senare. Men tack för påminnelsen. Ja. Så att vi har, så det blev så att vi har massor av utbildning, och vi har lärt oss massor av hållbarhet i de här materialen under åren. Och jag ville bara visa några exempel egentligen på vad de första försöken på riktiga modekollektioner av de här materialen, hur de såg ut ungefär. Det här var den första gången vi använde ekologisk hampa till exempel, och det kan man ju inte tro, men det är faktiskt den där blommiga klänningen som ser ut som sidensatäng och faktiskt känns så också. Och hela den här kollektionen gjordes bara för online, för att det var väldigt experimentellt den här i början, och det fanns inte så mycket av de här materialen heller. Vi gör så att vi gör först designen, och sen så går vi ut till våra leverantörer och ber att de ska hitta hållbara material till den här, eller alternativ till de här tygerna ungefär som det ska se ut. Och ofta blir vi väldigt förvånade till
faktiskt som finns tillgängligt och vad som kan utvecklas. Och då har ju vi väldigt stora kvantiteter, så det är naturligtvis värt att utveckla tyger då när man får sälja så mycket. Men det goda och det bra med det hela, det är också att för mindre aktörer så finns ju materialen nu på marknaden, så man kan ju fortfarande faktiskt använda dem även om man inte är jättestora H&M. Den här kollektionen var också på med inspiration av Anders Zorn, så de här gamla tavlorna och kullerna. Så det var jättekul. Och spetsen är ekologisk bomull. Det är återvunnen ull i den här dräkten med broderier. Återvunnen ull också i kappan. Och så gjorde vi den här. Det var också ett litet experiment. Det går ju otroligt, oerhört mycket tyg går ju till sopberget som är tygspill alltså. När vi hade haft det här samarbetet med Lan Vad 2011 så tyckte vi att de här tygbitarna var helt enkelt för fina för att inte göra någonting med. För det var ju så otroligt vackra tyger i det här samarbetet. Så gjorde vi en liten lapptäckskollektion. Och den vet jag inte om det var så hållbart till slut. För att det var ju oerhört mycket arbete med det hela. Men man måste prova. Vi har inte gjort någon mer sån efter det. Och så har vi också, ibland så gör vi sådana här kollektioner med mer hållbar material också med en social hållbarhetsvinkel. Här har vi då att vi stöttar Watered. Vi ger 25% av försäljningen till Watered. Alltså för familjer i drabbade områden ska få rent vatten. Och sen har vi gjort massa olika conscious initiativ. Men jag vill bara visa några stycken. Och vad som vi är jättestolta över är naturligtvis vår conscious exclusive kollektion. Den nya, jag har några plagg som jag ska visa här också. Men det här är från förra året. Och vi är alltid, vi är jätteförvånade att vi lyckats få fram de här materialen som vi får. Här har vi då en jättefin spets av återvunnen polyester. Och så har vi som är fodrad med någonting som, man tror ju inte att det här kan vara återvunnen polyester för det känns liksom som siden. Men det är det faktiskt, en återvunnen polyesterkräpp. Och här har vi en klänning som är av Tencel som alltså är FSC-certifierad eukalyptus. Som är producerat då i en sluten cirkel så att man återanvänder alla kemikalier. Och det är också lurex och siden i den här klänningen. Tycker du att det fortfarande finns så mycket fördomar kring just hållbarhet och ekologi? Fördomar? Från konsumenter. Jag tänker just på det här med hampa eller att det skulle vara i konstiga färger. Lever de kvar, tycker du? Eller känns det som att publiken är mer öppen nu? Nej, jag tycker inte just runt sånt. Alltså, jag tycker modekonsumenter och även modiga medier är väldigt positiva och hänger med och väldigt framtidssträvande. Så det tycker jag. Men däremot så kan man ju, det är naturligtvis många som ifrågasätter produktion och sådana saker, så kan det vara. Men fördomar, jag vet inte. Jag tycker att man är ju ganska informerad idag ändå, om man jämför bara för några år sedan. Det har hänt jättemycket de här senaste åren. Och formmässigt så får man ju intrycket av att det kan se ut lite nästan hur som helst. Mm. Det finns inga direkta begränsningar längre. Nej. Det kanske fanns för bara 10 år sedan i att man trodde att det var tvungen att se ut på ett speciellt sätt. Exakt. Rent estetiskt. Exakt. Ja. Nej, så är det ju verkligen inte. Utan nu är det ju att man gör mode på, och det är också vårt mål att göra mode på hög nivå. Men med det här extra värdet av hållbarhet. Tack så hemskt mycket. Jag är inte riktigt klar här faktiskt. Jag får skynda mig då lite grann. Här är en annan kollektion. Får gärna jag bara tog ett steg fram där för jag skulle visa klänningen. Hälften är kvar. Ni får sitta kvar. Och så har vi också här ett annat initiativ som också skulle uppmuntra lite till att ta cykel istället för buss eller bil i stan. Mindre utsläpp. Och det är vår Bricklane Bikes-kollektion som vi gjorde i samarbete med en sån här custom make cykelaffär i Shoreditch, tror jag ligger, Bricklane. Och då fick vi hjälp av de här killarna som hjälpte oss med funktion. Vad behövde man mer tyg? Lite mer tyg i ärmhål och i grenen till exempel. Vintet, foder och allt är gjort av hållbara material också. Det är jättekul. Man kan alltså cykla och vara sportig och trendig på samma gång. Men som sagt, nu kommer vi till slutet av den här, ni kommer ihåg den här jättestora 36%-delen där, användarfasen. Och där så tänkte vi, har vi också funderat mycket på hur vi kunde göra med det där. Hur kan vi, för det är klart, vi når ju jättemånga människor, vi kan ju verkligen påverka och kanske också ändra beteende. För att om man tvättar i lägre temperaturer
om man undviker att torktumla, det gör inte vi så mycket, men i USA och i andra länder torktumlar ju precis allting. Och om man stryker mindre, det vet ju alla som är stylister, att man kan ju ånga plaggen, man kan göra på andra sätt, hänga ut dem. Och att man framförallt, att man kanske inte kemtvättar allt bara för att det står kemtvätt, man kan ju också handtvätta ofta. Så blir det en enorm skillnad. Om alla gör det, så då sparar vi hur mycket utsläpp som helst. Troligen jämför kanske med all bilkörningen i en stad eller något sånt där. Vi håller på med det här faktiskt. Vi har gjort en undersökning nu innan. För nu är det här Clever Care, jag ska förklara det här också. Det är vår nya symbol som vi har på våra tvättrådslappar. Och sen är det meningen att man ska gå till den här hemsidan, vilket vi hoppas att man ska göra. Vi har inte lanserat det här ännu, så det kommer finnas kommunikation om det här också på vår hemsida. Och då hoppas vi att man ska gå till den här webbsidan och lära sig de här olika sakerna. Och så har vi mätt då hur man tvättar och så i nuläget. Och sen tänkte vi göra det om ett år när man har blivit medveten om de här råden och kanske gör annorlunda. Och så ska vi se hur mycket, hur stor skillnad det kan bli. Och då kan man säkert räkna ut hur mycket vi sparar ihop på ett år. Så det känns jättespännande, och det är inte bara vi. Och sen vi startade det här så har andra företag blivit jätteintresserade. Så nu jobbar vi med Stella McCartney och Caring-gruppen. Så även lyxvarumärkena tycker det här är jättespännande och intressant. Och framförallt då vad det gäller kemtvätt. De vill ju påverka kemtvättsfasen. Så det, men vi lanserar den här i april, även om den finns faktiskt i några, ganska många plagg redan. Vad tror du att det är som gör att vi konsumenter kanske har dålig koll på hur man tar hand om sina kläder och tvättar dem och så vidare? Ja, vad det gäller tvätt så är man är ju skyldig som företag att skriva hur mycket plagget tål rent kvalitetsmässigt i de här tvättlapparna. Så då blir det ju att då tål t-shirten 60 grader, så står det ju det. Så det kanske, jag tror, och över 50% enligt våra undersökningar också läser faktiskt den här lappen. Men vi hoppas att det ska bli att den stora skillnaden blir nu att när kommunikationen går ut. För att vi har provat på andra sätt. Vi har satt upp lappar på speglarna i provrummet och sådär. Men det är viktigt att alla ser och att alla förstår. Och sen har vi, som Lotta påpekade här, så har vi också startat, när man har tvättat och strukit klart, då har vi också startat det här insamlingsinitiativet som vi har i alla butiker i hela världen, i alla våra 53 marknader. Och det går ut på då att man kan lämna in sina använda kläder från vilket märke som helst, och även trasiga och hur som helst. Och vi kan använda faktiskt 96% av allting som vi samlar in. För vi har en partner som hjälper oss att sortera i second hand. Och visste ni förresten, 70% av all världsbefolkning använder second hand kläder. Så vi är väldigt få egentligen som har de här 71 klänningarna i garderoben, om man tänker efter. Men, så det finns jättestor potential för second hand förstås, och även sånt som inte man kan sälja i second hand butik så här. Mm. Men inte bara det, utan kanske om man lämnar in till Röda Korset eller så är det verkligen bara second hand. Men vi kan också göra isolering, vi kan göra trasor, och framförallt att vi kan återvinna och göra nya tyger av de här gamla tygerna. Och det är också det vi investerar pengar i, att göra, se till så att det finns bättre recyclingmöjligheter helt enkelt. Och sen när man lämnar in, då får man också lite rabatt på nästa köp. Man får en liten kupong när man lämnar in plagg för att uppmuntra extra. Jag är också jättestolt faktiskt att redan har vi kläder som vi har gjort av den här insamlingen. Vi har bara haft det ett år snart, eller om 2 veckor tror jag vi har års. Och då är det denim, för det är lättast att, det har vi hittills haft lättast att återvinna. Och det är inte 100%, men det är nära hälften. Och det är alltså denim som, ja, kanske ni har varit med och lämnat in. Och det är både dam och herr. Får jag fråga, vad gör man då? Väver man om liksom bomullsmaterial? Ja, man tar isär fibrerna helt och hållet och så väver man ihop dem. Så man sparar både råmaterial och man sparar faktiskt energi och vatten och hela, ja, hela paketet egentligen. Det återvunnet är absolut det bästa. Men det är jätteroligt, och det är också målet med att man ska sluta cirkeln. Vi ska alltså göra nya kläder av de gamla. Ja, nej, men man kan ju inte göra 100% då. Alltså av den. Nej, de håller jättebra. Det är ju även ny denim. Mm. Jag hoppas att de ska räcka riktigt länge faktiskt. Hur länge kan man ha jeans? 10 år? 20 år. Ja, 20 år. Ja.
Ja, man kanske vill ändra modell sen, det är alltid någonting. Eller också sa man, de är 20 år. Mm. Nej. Absolut. Ja, absolut. Så länge det inte är för hög eller för låg midja så brukar det funka. Eller förr också så hade man ju inte stretch i jeansen. Då har man idag, ja. Ja. Ja, det beror kanske på hur mycket stretch det är. Ja, det är jättemycket stretch och det gör väl lite slappa sen. Tack så ja. Hemskt mycket. Tack. Vi ska ha... Vi ska hålla oss lite i ämnet vad man gör med kläder som man inte längre vill ha. Och vi ställde ju en del frågor till er i publiken. Och då kan jag berätta att nästan alla här inne har någon gång gett sina kläder vidare till en vintagebutik eller en second hand affär. Jag var med om någonting som påminner lite om det du pratade om tidigare. Just att hitta en arvtagare till ett klädesplagg. Jag tränade på mitt gym när en kvinna kom fram till mig och sa att hon hade sett mig och hon gillade min stil och hon trodde att jag skulle vilja ha några av hennes kläder som hon tyckte att hon själv var för gammal för. Och jag hade också lagt märke till den här kvinnan och tyckte att hon var lite spännande, så vi bestämde en träff där jag följde med henne hem till hennes fantastiska garderob. Fick titta in lite i garderoben, men hon hade även gjort i ordning 13 klänningar till mig som hon donerade till mig med enda lufte att jag var själv tvungen att lämna vidare dem till någon annan när jag kände att jag var för gammal för de här kläderna. Så jag blev alltså arvtagare till delar av hennes garderob. Och det här är en metod eller en teknik som jag tycker är väldigt bra för att det blir så konkret. Man ser sina kläder hos någon annan och om man ger vidare sina kläder till kanske någon som man känner så får man också se hur de ser ut på sin kompis eller sin bekant. Jag tänkte vi skulle gå vidare till dig, Agnes, som är chefredaktör på Rodeo. Ja. Och fråga dig hur du gör med kläder som inte du längre använder. Ja, det här är ju intressant. Jag brukar kläder som jag längre använder lämnar jag såklart vidare. Det är så intressant att lyssna på vad ni har sagt. Jag har nog lite liknande idéer kring min garderob, hållbar garderob. Men ändå lite annorlunda. Så att man kan ha olika synvinklar. Jag kan börja berätta om en ganska intressant dokumentär som jag såg på Kunskapskanalen, kan det ha varit. Det var en finsk man som bestämde sig för att han skulle göra sig av med allt han ägde. Men inte göra sig av med det, utan stoppade allting i ett förråd. Inklusive kylskåpet och alla kläder han hade. Och varje kväll klockan 12, midnatt, fick han gå till förrådet och hämta en sak. Så han började mitt i vintern i Helsingfors. Inte en tråd på kroppen. Springer igenom Helsingfors. Väldigt filmisk. Det första han hämtar ut ur förrådet är såklart hans stora kappa. Vinterkappa. Så fick man följa honom lite grann sådär, när han fick hämta saker. Och han kom fram till att när han hade varit i förrådet efter 100 dagar så behövde han inte gå dit igen. Han tyckte att han klarade sig med 100 saker. Och inte särskilt många av dem var kläder. Han kom undan med en väldigt liten garderob. Och jag kände att det där måste vara väldigt skönt och extremt jobbigt samtidigt att begränsa sig väldigt mycket i sin garderob. Men det är någonting som jag tror att alla känner sig lockade av. Som har varit med om det här som vi har pratat om. Speciellt den här shoppinghysterin som du pratade om, som jag också känner att jag upplevde för några år sedan med en överviktig garderob och så. Men då för mig så handlar det väldigt mycket om att, precis som ni har pratat om här, att man själv lever flera liv och det gör också kläderna som man har.
man för några år sedan, när man var ung, kanske man ville gå ut och hitta ett nytt plagg för att man ville vara fin just den kvällen. Och idag så kanske man tänker, jag måste hitta den perfekta kappan, den perfekta byxan, den perfekta som jag kan ha i all evigheters evighet och aldrig behöver hitta en kappa eller byxa igen, tror man. Och precis som att man har ändrat hur man tänker från när man var ung tills man kanske blivit lite mer erfaren, så tror jag att man ska tänka kring sina kläder. De kommer inte vara konstanta heller. Det där med att hitta någonting som skulle vara perfekt är ett feltänk. För mig i alla fall. Utan man ska tänka, det finns så många idag som säger YOLO. Det vill säga you only live once. Det är en vanlig hashtag på internet. Men jag är mer, artisten MIA har lanserat YALA. You always live again. Och det är lite så jag känner med mina kläder också. Att jag kanske hittar dem, då kanske de har haft ett annat liv innan mig. Och de ska vara så pass unika att jag antingen vill hålla fast vid dem tills jag känner att jag har fått ut det som jag vill ha av dem. Eller att jag kanske känner också att de kan få ett nytt liv efter mig. För att de är så pass unika att de kommer finnas ett intresse från någon annan. Så det är så jag tänker med min garderob. Så lite en friare attityd skulle man kunna säga. Ja, och jag försöker hitta, det är såklart att också om man jobbar med kläder och så där och tittar på kläder jämt, så blir det en vanlig sak att man hittar, man kan ganska lätt identifiera något unikt eller något som man lockas av i ett klädesplagg. Men det är det jag försöker hitta när jag letar kläder. Så jag tänker att, jag ser kanske inte framför mig att jag ska göra av med det här plagget, men jag kanske ser det framför mig att det skulle kunna hända att någon annan skulle tycka om det i framtiden, när jag har tröttnat, när jag liksom har tröttnat eller när jag har känt att jag är färdig. Så det är nog min ståndpunkt, och då är det lite mer att jag kanske går lite mer efter det här unika, lite mer crazy. Har du någon checklista när du står i butik och ska handla någonting liknande som Marina hade? Det är ju det där med passform och sådär som man ibland kanske glömmer bort för att man blir kär i själva plaggets material eller mönster eller någonting. Men som är viktigt. Men jag tror att jag köper det absolut mesta av mina kläder second hand och ganska ofta på nätet också. Och då kan det ju gå lite fel ibland. Men man får helt enkelt träna upp sitt öga, tror jag, för vad det är man vill ha utav ett nytt plagg. Och du har med dig delar av din garderob som jag tror alla här är väldigt nyfikna på. Ja, jag hade med mig alldeles för mycket, så jag har valt ut några saker här. Alltså bara för att illustrera. När jag köper blusar, jag har jättemånga blusar och skjortor och sånt hemma, och alla har någonting, något mönster eller något sånt där som jag har fastnat för, och alla har jag köpt av någon annan som använt dem innan mig. Så det är, och jag tror att eftersom de är så pass unika att de kan fånga liksom uppmärksamheten hos någon annan i framtiden, när jag kanske känner att jag har haft det här konstiga marmor grejen på mig alldeles många gånger. Känner du själv att du tycker att det är spännande att någon har burit det här plagget tidigare? Ja, det är den där, precis, det är den aspekten på vintage som är ganska kul, att man vet att liksom den har funnits i ett annat sammanhang som jag inte känner till. Man kanske kan drömma ihop någonting om vad det har varit. Men också tanken på att man kan lämna vidare också är ganska härlig liksom. Att tänka på att det här är kanske något som jag bara har för en viss tid. Och då menar jag att det är unika i att man hittar någonting som sticker ut. Man känner så här, gud, det där har jag inte sett förut. Det där är inte ett plagg som figurerar överallt och är jättepopulärt. Så vet man att det är kanske någon annan som kommer känna så också kring det. Mm. Så man skulle kunna säga att tvärt emot många som satsar på klassiker, så satsar du snarare på det speciella och det unika. Ja, jag tror, jag försöker inbilla mig det i alla fall. Men jag har också, det här till exempel, det här är en festklänning som man
om man ska gå på fest och bestämmer sig för att man ska ha på sig den, så får man liksom gå runt och tänka på det ganska länge, för att det är ganska påfrestande. Men den är ganska liksom transparent. Men den väcker väldigt mycket uppmärksamhet, och man känner att liksom, man blir väldigt glad av att veta att man kan ha den flera gånger. Och det blir lite hål här, cigaretthål och sånt. Och det är lite kul. Men sen så har jag också såna här vanliga klassiska saker, som en vanlig svart klänning såklart. Men det som fångade mig med den här var att den är liksom helt platt i sin konstruktion. Så man hänger den så här, så är den liksom som ett platt tygstycke. Och sen så på kroppen så får den en dimension så. Och det är sånt där som jag fastnar för, och som jag tror att det känns som en sån här unik aspekt som är svår att hitta. Som är unikt med det plagget helt enkelt. Det verkar ju som att du har en filosofi och du har koll. Begår du fortfarande misstag? Ja, gud ja. Speciellt om man köper saker på nätet, så kan det vara jättesvårt att veta hur det ser ut på kroppen. Men jag har... Men också så här, verkligen när jag har köpt sånt som är... Jag kommer ihåg impulsköp när man är utomlands och ska gå till den där speciella butiken, till exempel Niklo, eller innan Koss fanns i Sverige. Och så kände man så här, det här, jag måste passa på att köpa någonting. Och då blir det oftast inte rätt för mig i alla fall. Och det är svårt att få det plagget att leva vidare liksom, när man inte själv har uppskattat det. Så. Vilket är ditt absolut största garderobsmisstag? Mitt största garderob, ja, men det är något sånt där, en vanlig svart kavaj som liksom tappar passformen och blir skrynklig när man sitter ner. Jag tror det är sånt. Och eller när man också tror att man ska vara någon annan, man ska ha en kavaj och en skjorta och vara så här piff liksom uppstyrd, och sen så känner man sig bara som en helt fel person i det. Jag tror att det är också väldigt viktigt att man ska liksom känna sig bekväm och att man har kul i sina kläder. Om du väljer här bland det du har visat, vad skulle du säga är mest hållbart? Jag tänkte på det. Den här är ju en sån här, sånt där ord, en klassiker, en smokingkavaj. Kanske mest hållbart. Men jag skulle inte säga att det är någon skillnad på den och den här, som är en oversize bombarjacka med en dragsko där bak och någon konstig naken kvinna på. Varför skulle den här gå hem lika mycket som den här, tänker jag. Så det kanske bara är lite olika tillställningar man får välja. Men så jag vet inte, det är nog svårt att välja en grej, men Ja, men tack så mycket för att du tog med dig delar av din garderob. Tack.